Pojkar och flickor, hur är läget? Jugas heter jag. Ja, då har vi betat av Microsoft och Sony och det är dags för Nintendo. Och Nintendo hade en presskonferens på E3 naturligtvis. Ja, den började himla bra faktiskt. De slog upp stort med Zelda. 25 år. Ja, det var jäkla lång tid Zelda har funnits. Alltså, jäkla många bra Zelda-spel det finns där ute. Berättade om lite remakes på Zelda. De piffar upp de gamla Zelda-spelen och släpper dem till Nintendo DS och Nintendo 3DS. Ja, det var inte mycket mer än en Zelda som de visade upp i alla fall i spelväg på de vanliga konsolerna och som finns redan nu. Men däremot så visar de upp en helt ny konsol. Wii står ju för Wii, alltså vi. Och man ska känna att det tilltalar just mig. Så därför så har de satt ett U längst. Så Wii U, alltså Wii U. Och vad man kan läsa så är väl grafiken på den här nya konsolen. De var, först och främst, de var lite... gjorde lite konstigt hur de lade upp det där. För att de visade den här kontrollen som är typ, jag vet inte, så stor kanske, som man kan hålla i och har en skärm på sig. Det är alltså det är en kontroll och till den här nya Wii U som är en konsol. RPG-spel till exempel. Då kan du ha hela inventorien på den här lilla skärmen. Och då har du hela skärmen fri och kunna spela till vad du vill. Och sen så trycker du på skärmen. Om du ska välja massa saker. På skärmen så låg det en kaststjärna. Och sen så gjorde de så. Kastade de iväg kaststjärnan på. Det var typ... vad heter det? Fruit Ninja var det typ. Sen hade de intervjuer med massa spelutvecklare som berättade att det här var det bästa som hade hänt. Det här har de längtat efter. Det här är underbart. Grafikmässigt såg väl Wii U ut ungefär som... ungefär som PS3 och Xbox. Kanske snäppet under. Jag var i alla fall hipp. Jag tänkte, det här är fan bra. Det här är vad alla har väntat på. Att kunna köra hardcore-spel med Nintendo. Äntligen. Äntligen, prisa Gud! Så visar de lite Super Mario-spel och sånt där. Men, vad jag som sagt har läst på lite, det är att de håller på att utforska om det funkar att ha två stycken såna där konsol eller kontroller till Wii U. Eller om man bara kan ha en. För det verkar som att Wii U inte kan streama till två konsoler samtidigt för att det skulle ta för mycket kraft. Det känns lite som att de sätter ut någonting och sen, åh, just det! Åh, man kanske skulle kunna ta användare också på något vettigt sätt. Kanske är fler som vill spela på samma om man går över som polare. Dock så har de skrivit att de håller på och utreder ifall det går att ha flera sådana där kontroller. Men det känns ändå, känns liksom som, varför, hur kan man inte ha tänkt på det innan? Framförallt Nintendo som är sånt, alltså det är spelföretag i grund och botten. Hur kan de inte ha tänkt på det innan? Imorgon så tänker jag lite snabbt bara trycka ihop allt det här. Sony, Microsoft och Nintendo. Och berätta vem jag tycker som vann E3. Och lite tankar om varför det var så. Och varför den vann och vad man skulle kunna få ut av det hela, så att säga. Det är så att imorgon blir mina tankar om alla tre ihop. Simple as can be.